Leif, ja. Jag vet ju att du är lite tveksam till att spela golf. Ja. Men kolla vad Julia och jag hittade igår. Ralph Lauren golf. Det är från deras nya kollektion. Det är riktiga golfkläder. Ja, det här är riktiga golfkläder. Är inte det här helt perfekt? Ja, nej, men två. Men vi har inte samma handikapp. Nej, det har vi inte. Det har vi kanske inte. Det är så himla fint att se vilken relation pappa och Bingo har och allt du gör för pappa. Och att du liksom har tänt en gnista hopp i pappa att livet inte behöver vara över. Att man fortfarande kan göra roliga saker trots att man sitter i rullstol. Liksom. Hemligheten här nu, det är den här pendeln. Om du tänker att du håller armarna stelt och bara rör kroppen så, för då blir det en ren rörelse, så, boom. Nu testar vi. Hörde ni ljudet? Ren träff. Det var faktiskt katt. Oj. Va? Jag och min syster Ann har blivit inbjudna hit till Stockholm. Och det ska bli så kul att vara här i storstan. Nu har Julia tagit med oss på, vad heter det nu? Spraytänning. Bromsning. Eller spraytänning. Ja. Vi ska bli bruna. Hej! Hej! Undrar om de har haft såna här som oss där inne i en sån pås. Det kan vi fråga. Det ser ut som det är sådana som Julia och Bingo, liksom jetsättarna som går på det. Ja. Är det första gången ni sprider er? Första gången hela första livet. Gången. Jag har aldrig gjort det här. Spännande. Jag vet att de kommer älska detta. Vi maxar på allihopa. Ja. Det ska bli så kul att få pyssla om min mamma och moster. De behöver det, speciellt min moster. Jag skulle säga att hon är i akut behov av lite lyx. Vad ska vi göra? Nej, men alltså, nu ska hon bara gå in och ta av sig. Okay. Så sprayar hon. Och hon ger dig instruktioner. Ja, bra. Mm. Jag gillar ju tydliga instruktioner. Ja, men det får du. Det får du verkligen. Ann, hon är ju som... hon skulle liksom kunna vända i dörren. Som en åsna. Det här är trosorna. Ja, herregud. Men jag har ju mina trosor. Men jag kan ta på mig de snygga då. Men Marie, tänk nu efter vad du gör, vad du vill. Va? Tänk efter om du vill ha på dig de där stringen. Idag kanske hon blir lite tveksam om hon ska göra detta eller inte. Så vi får se. Nej, jag tror inte du vet vad du gör nu. Alltså du står där, hela, alltså vill du stå så? Jag bryr mig inte. Hon är ju din stora syster, hon vågar. Ja, men det vågar jag, men jag har ju vissa... Alltså jag... Vem är det som bryr sig? Känner du dig redo? Ja, men jag står inte i de trosorna. Nej, det behöver du inte. Tänk dig du och jag. Vi stannar till och tar en bil på en underbar plats. Stjärnorna lyser på oss, något magiskt med denna. Tänk dig du och jag. Jag ställer mig lite. Känns det? Ja, jag känner lite panik. Ångest, nej. Lite sådär. Nej, jag gör det, men det är inte roligt att stå och blotta sig sådär. Vill du ha lite champagne? Nej, men så farligt är det inte, Julia, alls. Det kan ju vara bra för att slappna av lite, tänker jag. Men jag har ju inget att förlora. Jag känner att jag vill ha mina egna trosor på mig. Känner jag inte de där vad heter det? Tangatrosor. Med mina egna trosor går det bra. Gud, vad roligt. Det är ändå roligt. Ja. Det är precis sånt här vi gör. Ja. Du är bäst, Julia. Nej, men alltså, ni är bäst som vågar. Ja, men du som finns och liksom utsätter oss för det här. Det är kul. Det hade aldrig hänt annars. Nej. Jo, jag är nöjd. Det ser bra ut där. Ett handavtryck där, men det får man stå ut med. Alltså, skulle hon säga nej så är det ju. Då kan man ju lägga ner den här idén man måste få. Du vet att du skulle göra mig till världens lyckligaste man om du ville bli min fru. Älskling. Vill du gifta dig med mig, Julia? Ja, det vill jag.
bara ett sånt självklart ja. Så självklart. Jag vill verkligen gifta mig med Bingo. Älskling, den är helt perfekt. Du ska sitta på knä. Det här var verkligen ett bingofrieri. Det var svårslaget. Älskling. Jag har verkligen gift av mig. Kolla ut. Fan vad sjukt den är. Sluta. Oj, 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 oj.